Hej alla yogavänner. Jag tror att den vanligaste frågan jag får hos mina elever är vad de ska göra när de har ont i ryggen. Och ofta så är det att de har ont i ryggen långt ner i ryggen, nästan ner i baken eller ner i svanken, ländryggen. Och det kan ju finnas många olika orsaker till att man har ont i ryggen såklart. Dels så har vi ju ett mer stillasittande liv. De allra flesta av oss, vi sitter ganska mycket. Och det leder till att vi inte rör oss så mycket. Vi sitter fel, vi står fel, vi sover fel. Vi stressar kanske lite för mycket. Och det här med ryggproblem har jag själv ganska mycket erfarenhet av. För att jag själv har problem med ryggen. Mellan 2015-2016 någonstans där så hade jag fruktansvärt ont i ryggen. Och jag hade just ont i ryggen långt nere vid baken. Att det liksom strålade ut. Jag gick till läkare för jag kände att det här liksom är inte riktigt bra. För jag hade fruktansvärt ont i ryggen. Men vissa dagar hade jag svårt att gå. Jag hade svårt att rulla ut yogamattorna i mina yogaklasser, vilket var jättejobbigt. Jag behövde hjälp med det. Så då gick jag till läkare och fick en röntgen och fick svaret att jag hade en, som man kallar det, degenererad disk, att den är uttorkad och sen hade det blivit kotkroppspåläggningar och så. Och jag gick till en fysioterapeut. Fick jättemycket hjälp där och parallellt med det här så jobbade jag såklart med yogan. Gjorde yoga som funkade och så för mig. Så att idag så är jag i stort sett bra. Och det trodde jag nästan inte när jag hade så himla ont. Jag var faktiskt lite rädd ett tag att jag inte skulle kunna jobba som yogalärare. För att jag hade så vansinnigt ont. Men idag så är det bra och det kan ibland bli sämre. Så att jag måste verkligen liksom sköta mig så där med min rygg och göra de övningar som funkar för mig. Så att idag vill jag dela med mig mina tre bästa övningar för dig som har ont i ryggen. Och då framförallt nere i ländryggen och som liksom strålar ner i baken. Jag vill också bara säga det att vi är alla olika och det finns liksom inte en lösning för alla problem. Så att prova det fram när det gäller ryggen. Och det som är superviktigt är att du lyssnar på din kropp. Så gör övningarna så gott de går. Funkar de inte så liksom hoppa över dem. Eller modifiera dem. Gör dem lite kortare. Eller gör dem lite mindre i rörelserna. Så vi börjar med att vi landar i kroppen. Så slut dina ögon. Och så känner du att dina axlar de får falla ner. Och käkarna får slappna av. Känn sittbenen mot underlaget. Känn andetaget. Bara som det är just nu, det här naturliga andetaget. Känn in det. Och så kan du börja ta de där långa djupa andetagen en liten stund. Och få ner andetaget långt ner i magen. Bröstkorgen får expandera. Och sitter i det djupa andetaget en liten stund. Följer flödet i det. Och så andas du in. Så, den första övningen vi ska göra är katt och ko. Så du ställer dig på alla fyra. Och när du står i katt och ko så ska händerna vara rakt nedanför axlarna. Axelbrett isär och knäna rakt nedanför höfterna. Och du börjar med att du har ryggen rak, drar in hakan lite så att du får en rak linje i ryggen upp i nacken. Och här ska vi nu göra en ryggflex. Så du andas in, svankar ner ryggen. Och lyfter upp huvudet uppåt. Andas ut. Krummar upp ryggen. Och låter hakan komma ner mellan axlarna. Så andas in. Svankar ner. Andas ut. Krummar upp. Och låter liksom svansen få komma ner och in. Och här får du känna efter
hur stor rörelse som funkar för din rygg. Så om det inte funkar att ta ut den maximalt till ytterpositionerna, så gör en liten mindre rörelse. Så den här övningen, den hjälper verkligen att mjuka upp hela ryggen, verkligen hela ryggen. I yogan så brukar man kalla den här för yogans egen kiropraktor. Jag känner att andetaget får vara med här. Så du andas in långt ner i magen. Andetaget får följa rörelserna. Och så stannar du upp, ryggen rak, andas in, andas ut. Och så kommer du ner och sätter dig på hälarna. Och vi går direkt in till en vilande position som är väldigt skön för ryggen, och det är babyställningen. Så du sitter i klippställningen här på hälarna. Kan sära lite grann på benen. Och så placerar du händerna på vardera sida om knäna. Andas in och andas ut. Och så kommer du ner med överkroppen. Kommer ner med pannan mot golvet. Sträcker armarna framåt så att händerna kommer liksom framför huvudet. Handflatorna i golvet och liksom sträcker ut hela ryggen. Och här vilar du. Andas långa djupa andetag en liten stund. Och så andas du in, andas ut och kommer tillbaka med händerna på vardera sidan om knäna. Och kommer upp försiktigt, försiktigt med överkroppen. Och sätter dig på hälarna igen och tar några långa djupa andetag här. Och i nästa övning så ska vi göra en väldigt skön yogaövning också för ryggen, som är kobran. Och jag kommer visa den i den modifierade versionen, där de allra flesta får börja när man har ont i ryggen. Så lägg den ner på magen. Du kan börja med att du har benen höftbrett isär. Och sen placerar du armbågarna rakt under axlarna och händerna är i golvet. Och så lyfter du upp över kroppen så att du liksom känner att du liksom lyfter upp bröstkorgen och förlänger ryggen. Så att du inte hänger liksom på axlarna här, utan du verkligen lyfter upp. Och här är långa djupa andetag och slut dina ögon och var i den här positionen. Och känner att du inte spänner dig någonstans. Men att du fortfarande har den här aktiva hållningen. Och hela tiden så kan du ha din närvaro och fokus i tredje ögat, punkten mittemellan ögonbrynen. Det hjälper dig att hålla fokus i kroppen, i övningen. Och fortfarande att du håller den här aktiva ställningen så att du inte börjar liksom säcka ihop. Thank you.
Och så andas du in. Och andas ut. Och så kommer du ur positionen och lägger dig ner på ryggen och vilar en liten stund. Och här låter du allting få slappna av. Låter kroppen få smälta ut på yogamattan. Känner att axlarna slappnar av, höfterna slappnar av. Och andas in. Och andas ut. Och den sista övningen som jag vill dela med mig är för magen. Själv så känner jag att just att stärka magmusklerna har hjälpt mig jättemycket. Vi ska göra en övning som är benlyft, dubbla benlyft. Och om du har menstruation eller är gravid så hoppa du över den här övningen. Du kan också modifiera den och ta ett ben i taget istället. Och för att få lite stöd här, för ofta så har man ganska svaga muskler kring just magpartiet och nedre delen av ryggen, så kan du stoppa in, att du kilar in händerna lite under baken. Benen är ihop. Och så kan du komma ner så att du drar ner knäna mot bröstkorgen så att du trycker ner ryggen så att du har ryggraden liksom stadigt förankrad i underlaget. Och så sträcker du upp benen 90 grader, så raka som det går för dig. Vill du så kan du ha dem lite böjda. Andas in. Och så andas du ut, sänker ner benen långsamt. Och när du har kommit ner så andas du in, lyfter upp 90 grader. Och andas ut, ner. Och så fortsätter du. Och är det här för tungt för dig så kan du ha benen böjda. Gör precis samma övning. Eller så kan du ta ett ben i taget. Så att du tar höger ben, andas in, andas ut ner. Och sen vänster ben. Så känn det som funkar för dig. Bygg upp styrkan i magen. Vi fortsätter en liten stund till. Känn att du pressar ner ryggen. Och nästa gång du kommer ner så slappnar du av och vilar. Och får in andetaget igen. Sådär, det var mina tips för dig som har problem med ryggen och då framförallt nedre delen av ryggen. Jag hoppas att de här övningarna hjälper dig. Du får jättegärna kommentera nedanför hur de funkar för dig. Pröva att göra dem regelbundet under en period. Så jag önskar dig allt gott och sköt om dig.